fråga. Varför ska vi bryta oss in i Joels lägenhet? Alltså, jag sa ju det. Jag råkade skicka en sjukt pinsam Snapchat till Joel. Så nu måste vi liksom ta oss in i hans lägenhet, hitta hans mobil och bara ta bort den. Vadå, hur pinsam kan det vara? Det är bara att han ser den, sen är det klart. Han skulle bli helt galen om man såg den. Alltså, du vet ju hur lättstött Joel är. Snurvlade du det just? Ja. Nej, Joel, snälla, sluta! Nej, Joel, inte! Och sen den gången då han... Nej, Joel, förlåt mig Joel, så om man såg den här Snapchaten skulle han bli helt... Ja, du fattar. Förresten, varför tar det så lång tid? Jag lyssnar ju på dig, jag kan inte göra två saker samtidigt, multitaskingen. Sådär, det är öppet, det är inte svårt. Okej, där igen. Vi hittar mobilen, det är snappen, sen drar vi. Ja, absolut. Vad kör du? Jag tänkte bara kolla om mobilen låg under sängen. Är det helt dum i huvudet eller? Nu tycker jag vi tar det lite lugnt. Kommer du inte ihåg vad som hände senaste gången du sa sådär? Alltså Victor, du måste komma, jag hittar skatten. Vadå för skatt? Du vet skatten som vi betalar varje månad, jag hittar den. Alltså du är fan dum i huvudet, alltså, det är ingen skatt, det är ingen fysisk skatt man betalar in till. Så. Ja, och vi vet ju alla vad som hände sen. Jag sa ju att jag hade hittat skatten Victor, kolla! Här är den! Svenskarnas skattepengar är nu våra! Well, fuck me! Yes! Så jag tycker faktiskt att du ska ta och lita på mig lite mer nu. Och förresten, här är telefonen. Nej! Emil? Victor, va? Vad fan ska man smaka bälte igen eller va? Så här är ju inte bältet alltså, det behövs ju... Jag är inte Emil. Jag är John Blund. Så vad fan! Ja men då så, gud vad skönt. Det är det där Snapchatten vi kommer för att radera. För det är jättekonstigt att visa. Jag har haft jättesvårt att sova. Kan... Perfekt, det kan jag hjälpa dig med. Va? Så! Vad gör du Emil, han kommer dö! Så då! Han kommer dö, du dödar honom Emil! Ja, för er som just knappat in så står jag här i Lönneberga med Emil i Lönneberga. Emil har blivit utsatt för...